Är det det här området då räknar för tätstaden på Tyssel? Ja, det tror jag nästan. Ja, för jag tror att man räknar ut i Grönvika med. Ja, men det är inte säkert. De tänkte då alla ska veta vilket som kommer. Det är buerna som vi kallade där likbuerna med sångar. Ja, det ser här. Ja, för ner under här är det liksom sådana pålar var det i varje fall för, sant? Så då var det lite äckligt här. Ja. Men här. Jag vet inte hur många som ödelagt jul. Ja. De kom ner idag. Ja. Och så kom de då så långt in att de klöppade däcket i den steinen över resten då. Alltså blir det stående fast där nere. Ja.